direkta ingången. Och hej och välkomna till Jönköping och SM-slutspelet 2015. Och det är idag det ska avgöras, eller inte idag, över helgen. Och vi har 8 stycken lag som har kvalificerat sig för detta SM-slutspelet. Innan vi kör igång med det så ska vi ta, och vi har haft en serie och den har vunnits av 2 lag, och vi ska börja med damernas vinnare där. Och där har vi Excalibur från Göteborg och så applåder en gång för Excalibur. På andra plats i serien hade vi Spanar om från Helsingborg, coach där Stefan Håkansson. Jag får bara hälsa lite på SM-general Peter Lagerhus från Svenska Bollförbundet. Han hade inga priser där. På en tredje plats hade vi Skogsjär från Vänersborg och Mats Larsson är lagledare där. Och det sista laget som gick till slutspel, lokalt är det för oss här, extra kul här för oss i Jönköping, det är BK Högland från Nässjö och coach där Henrik Johansson. Så kommer vi till här sidan och där hade vi inte helt oväntat att serievinnare blev Tim Pergamon. Ja, vi kör en applåd till. På en andra plats för årets SM silvermedaljör, hade vi Tim Klar från Övendom för Nässjö. Coach Jörgen Andersson. På en tredje plats från Arvika hade vi Jösse. Till Jösse Micke Lindberg, coach. Och sista laget till final från Malmö, Kulladals BS, coach Anders Vendt. Alltså, dessa 8 lag som ska göra upp på SM-titeln, och på söndag eftermiddag vet vi. Nu ska vi ta och köra igång, klockan 5 kör vi igång med första matchen. Och det kommer bli Jösse Pergamon och Excalibur Skruska blir det. Så är det rätt. Nu är jag säker. Vi kör klockan 5, fram tills dess är det lite mingel som gäller. Och jag önskar alla deltagarna lycka till.